Och som sagt, de här instrumenten, särskilt santoren, är gammal instrument. Och den här berättelsen är faktiskt lika gammal. Floden Ganges. Men jag tänker på en sak. I Indien, vad finns det för djur där? Vad sa du? Elefant. Och i det här kungadömet fanns det en flicka som hette Draupadi. Hon var eldens dotter. Hon var väldigt stark. Hon var modig. Och hon älskade att dansa.